Hei og velkommen alle sammen. Da tror jeg rett og slett vi starter opp dette webinaret. Og så vil jeg bare minne på at alle er muta og har slått av kamera under dette webinaret. Og så vil jeg også informere om at det blir tatt opp sånn at dere er klar over det. Jeg vil da ønske Kristin Berg Holter og Ola Kronvall velkommen til dette webinaret. Det er de som er fagansvarlig for innholdet, og de kommer fra DNB Oppstartsloss, som er en samarbeidspartner, eller DNB er en god samarbeidspartner til Start. Så vil jeg bare minne på at dere får slått av kamera, alle dere som ikke skal si noe, og så er det selvfølgelig mulig å stille spørsmål, da er det bare å rekke opp hånda, eventuelt ta oss og stille spørsmålet i chatten. Så vi blir besvart underveis i kurset. Så da, velkommen Kristin og Olle. Takk for det. Tusen takk, Merete. Skal se, jeg tror kanskje det er noen som har på... Nei, nå er det bra. Ja, bra. Hei, Europa. Tusen takk for at vi får være her. Ole heter jeg. Med meg i dag har jeg min kollega Kristin. Hei. Hei, hei. Vi er da fra DNB Oppstartslos. Vi som jobber der er oppstart- og vekstspesialister. Så... Vi jobbar egentligen med DNBs allra minsta kunder, de som är allra nyast in som kunder i banken, men också de som växer raskast kan du si. Så vi ger ju egentligen strategiska råd till alla som är i uppstart- och växtfase. Och då är det egentligen helt ifrån att du har en förrättningsidé ut till valg och sällskapsform, lagerförrättningsplan, från idé till bedrift och sen egentligen helt vidare ut till växt i sällskapet, att få ansätta och så till och med de som ska växa ut av Norge. Vi hjälper egentligen till med allting innan uppstart- och växtfas. Jag plöjer oss nu på det. Vi sparar om allting. Det vi inte kan hjälpa till med är typ konkreta regnskapsspörsmål och just då, eller juridik. Rätt och slett för ingen av oss är regnskapsförare eller advokater kan du säga. Men vi snackar med cirka... Ja. Vad sa du, Kristin? Nej då, kom igen. Det går inte. Vi snackar ju med cirka 5000 personer vart år, så det blir en hel del samtal och e-poster för mig och Kristin. Och så är vi också mycket ute i uppstart- och växtökosystemet då, och håller föredrag och webbinar sen som idag. Och prövar att vara väldigt tydlig ut mot det allra minsta och hjälper i de mest kritiska faserna. Yes, och varför finns vi? Ulla? Vi har funnits nu i cirka 6 år, ja. Så har enheten Oppstartsloss funnits. Så vi startade där och vi driver det här för de cirka 500 000, alltså en halv miljon här i Norge går och drömmer om att starta för sig själv. Cirka 50 till 65 000 väljer på mått att ta det steget då, vart år och faktiskt starta. Och så är det lite halvnegativa tal här, för cirka hälften av de som faktiskt startar, de är aldrig i konkurs innan 1 år. Det är inte bara konkurs då, det är nog emissioner och sånt då, men 50% faller ifrån aldrig det första året. Efter 5 år så är 70% borta, och vi ser också att 90% av de skalerbara startupsarna, de som ska växa snabbt, de misslyckas med det. Så DNB Oppstartsloss finns egentligen så följer för att vi önskar att fler drömmer om att starta, och av de så önskar vi att fler än 50 till 65 000 ska faktiskt ta steget och starta då. Men så kanske det viktigaste då, vi önskar ju att färre än 50% ska fejla första året. Och där är det några typiska sådana nybörjarmisstag som vi kommer gå in lite på. Ja, aldrig det här till och med. det är inte jag som styr PowerPointen idag. Men det är ju någon typiska nybörjarfel då. Av de 5000 som vi snackar med årligen så har det ju blivit en hel del, uppemot 40-50 000 sällskaper och personer som tänker på start för sig som vi har snackat med. Och vi
när vi har sådana här webbinar så plejer vi egentligen alltid att börja med och lite från vårt perspektiv och alla det vi har snackat med fortälla lite om varför det går galt. Någon typiska fallgruvor och nybörjarfel som vi ser att de flesta gör. Och det här är de fem absolut vanligaste. Så för vi går vidare på dagens tematik idag som är från idé till bedrift. Eller vägen från idé till bedrift. Så tänkte vi egentligen bara dra lite snabbt igenom det här då. Ska vi se. Så en av de absolut vanligaste ting att fejla på det är att man är dålig förberedd. Man har dålig förberedelser och det är lite sån överoptimism på det här. Man tänker gärna att jag syns den här idén är så bra. Och hvis jag syns den är bra så syns alla andra att den är bra. Alla vill köpa det här produktet som jag har kommit upp med för det är så genialt. Och där ser vi att det är ofta väldigt fel. Och det är egentligen akkurat det tematiken vi ska snacka om idag. Hvordan du kan på en måte undersöka om idén din är livlaga och någonting runt där då. Men dåliga förberedelser, överoptimism, generell överoptimism egentligen, Kristin. Vi ser ju liksom att det är nog lite romantiserat det här med att starta sällskap. Man läser idén om de här stora entreprenörerna och grynderna som bor i stora villor och drar på kul ferier till Bahamas. Men det man inte får läsa om idén är hur mycket tid jag har lagt ner på att starta sällskap. Så lite överoptimism, lite dålig förberedelser, lite som drömmetänk. Väldigt vanligt problem som är. Helt riktigt. Och så har vi detta med utfordringar runt ekonomistyring. Eller det som kanske mest vanligt är om man går tom på pengar. Ja. Det är ju också något med att man faktiskt inte har haft någon plan i förhåll till detta med ekonomi. Sant? Man har inte gått igenom och tänkt, när ska jag hämta pengar? Från vem ska jag hämta pengar? Alltså det att börja tänka på pengar eller ekonomi i en tidig fas, det ser vi är väldigt viktigt. Och så är man kanske lite överoptimistisk i förhåll till att när man får intäkter. Och i tillägg som vi upplever Olle så är det väldigt många som är lite vad ska jag säga liksom de tör inte att ta sig betalt alltså, eller alltså, de väntar för länge med att purra, inte sant? De sänder ut en faktura och så får de inte någon inbetalning. Ja. Så väldigt mycket runt detta med strategi och ekonomi samt vara på och få pengarna in så fort som möjligt. Alltså ta det betalt, sant? Så. Tom för pengar och ta det betalt är nästan lite sån. Ja. Ja, det är väldigt viktigt och där kommer ju liksom där med likviditetsberäkningen som egentligen känns väldigt fjärnt och långt väck när man är i en uppstartsfas, men med en gång du är i drift så är det viktigt att lära sig det här med likviditetsräkning, när är pengarna på kontot, när kan jag betala fakturorna. Och lite som Kristin sa, jag tror att en av de tingarna jag upplever att de flesta blir överraskade över när de startar sällskap och fakturerar, det är att det är inte supervanligt att folk betalar för sig när man sänder ut en faktura. Det är liksom, det är inte olovligt att inte betala en faktura. Och helt plötsligt så sitter du där med pengar ute och pengarna kommer inte in på kontot för någon inte har betalat fakturan i tid. Väldigt, väldigt många blir överraskade över att folk och bedrifter inte betalar för sig i tid. Och det på en måte förstyrrar din likviditet i sällskapet. Så det att ha god ordning på det är väldigt viktigt. Och så nätverk, samarbetspartner, leverantörer, otroligt viktigt. Det vi ser är att de som har på en måte störst sannolikhet för att lyckas, det är ju de som har jobbat länge i en bransch. Du har 20-30 år i en bransch och så väljer du egentligen att gå ut av den fasta ansättelsen i den branschen och starta för dig själv. Då har du nätverk på plats, du har samarbetena på plats, du har leverantörer och alla de relationerna på plats. Det kan vara väldigt vanskligt att starta upp i en helt ny bransch, där man inte känner någon, du vet inte helt hur det går till, du har inte något nätverk, inte någon samarbetspartner. Så visst du ska in i en helt ny bransch, ta och ring runt till någon som jobbar där, bjud dig på en kopp kaffe och på en måte börja nätverka och skapa relationen redan för du startar. För det att starta helt på noll är väldigt vanskligt. Ja, och så är det här med team. Icke riktigt team eller team har inte riktig kompetens. Vi erfarer, och all erfaring visar att grundare som har ett gott team runt sig har större chanser för att lyckas. Och så bara sätta sig ner och tänka vad slags kompetens eller vad slags typ av team är det jag trenger. Jag trenger kanske inte personer som är helt lik mig. Jag trenger kanske inte den som bara sitter och utvecklar med näsa in i PC:n. Jag trenger
salgspersoner, jeg trenger økonomipersoner. Så det å ha en liten ja, strategi eller plan i forhold til hvem vil være de riktige personene. Og vi ser jo at investorer, eller i hvert fall samarbeidspartnere, er veldig opptatt av hvem er det dette teamet er, og hva slags erfaring har de. Og særlig det som kanskje er med salg og markedsføring blir nedprioritert, og det er jo der noen ganger slaget står. Ja, ja. Og det ser vi veldig ofte, at folk som for eksempel er veldig flinke på å utvikle en produkt, de har laget verdens beste produkt, men det spiller liksom ingen roll hvis de ikke får solgt den inn. Hvis ingen har hørt om den her produkten før, eller den ikke er markedsført på rett måte, så spiller det ingen roll hvor bra produktet er. Vi pleier ofte å si at du vil heller ha et A-team, altså et A-lag, et A-team med en B-idé, i stedet for en B-idé og et nettverk, en B-idé og et A-lag. en verdens beste produkt og et litt sämre team. Så det å knytte til seg de riktige personerna i startfasen og komplettere dina egna kunskaper når du bygger et team er veldig viktig. Og som Kristin sa, absolutt noe som investorer, også vi i banken og egentligen alla runt dig vill se på först. För produktet är färdigt så är det folket bak sällskapet och bak idén som på måte blir tryggheten för investorer och samarbetspartner. Och så den sista då, som vi ser att man fäller på, det är ju att man lite igen det här med overoptimism, att det tar som regel längre tid att få den första kunden och det tar längre tid att skaffa kunder generellt, och man ser att folk är som regel villiga att betala lite mindre än det man har sett för sig. Så det tar rätt och slett lite längre tid och det kostar mycket mer än vad man ser för sig. Så ta höjde för det och räkna heller lite lavare på intäkterna och lite högre på kostnaderna. Vi träffar ju väldigt många som kommer in med oss en förrättningsidé nu i januari, och i maj så ska det ha 4 ansatta och alla älskar produktet. Men som regel så tar det liksom, får utveckla produktet i ett år, blir nog vux lite i år 2 och så i år 3 kan det vara realistiskt att man börjar att se en typ av vinst. Så egentligen generellt då, mycket romantisering kring det här med entreprenörskap, och ifrån vårt perspektiv så är det inte så glamoröst som man vill att det ska se ut då. Men med det sagt då, så när du startar sällskapet, det vill vara många problemställningar. Kommer man igenom det så blir det väldigt fint. Och det att starta sällskap handlar som regel på att testa och faila, komma sig upp igen och lära sig av de tingarna. Men jag och Kristin jobbar ju mycket med att vara ute så här, föreläsa och hjälpa våra kunder till att kanske kringgå dessa typiska failer man gör i uppstartsfasen och spärra och pusha lite på att sån här är det för alla. Det är men idag, Kristin, så är vi här för att snacka om vägen från idé till bedrift. Ja, det är vi. Och vi ska nu gå igenom 5 enkla steg från idé till bedrift. Och denna modellen som vi ska gå igenom, det är ingen facit, men den bygger bland annat på Lean Startup och Design Thinking. Och självklart, den bästa metodiken är ju den som passar för dig. Men vi håper i hvert fall at den kan hjelpe noe underveis. Og så det vi først gjør, at vi skal gå gjennom disse stegene litt overordnet, og så går vi litt mer i dybden på de etterpå. Ok, da starter vi. Definere. Og det kan være smart å definere ideen mer konkret, ikke sant? Det kan være at du ser at ideen kan hjelpe et problem som en målgruppe har, ikke sant? Og da er det jo veldig greit å definere hvilken målgruppe skal du nå, og hvilke problem skal du hjelpe denne målgruppen med. Og er det faktisk et problem? Er det bare noe du tenker at det faktisk er et problem? Mange sier, elsk problemet, og ikke løsningen. Så det å tenke løsning veldig kjapt kan være litt farlig. Ok, så har du definert problemet og målgruppen, så kommer kanskje den viktigste delen, og det er å undersøke, ikke sant? Er dette faktisk et problem? Og hvorfor er det et problem? Sånn at du går dypere inn, og her er det veldig, veldig viktig å være åpen, ikke sant? Du har kanskje forelsket deg i ideen din, og tenker at liksom, dette er bare frelse i hele verden, men så vær åpen underveis, fordi det kan hende at
Det faktisk ikke sånn som du tror, men denne undersøkelsesfasen den kan spare mange for både tid og penger fordi man finner ut så mye underveis. Og så skal man også tenke på verdi, for hva er verdien for denne målgruppen i forhold til hvis det for eksempel finnes en løsning i dag. Men god tid på undersøkelse, få med deg mange flere enn bare deg, så får du vite ganske mye. Og her er jo da utvikle. Og utvikle, da skal du jo utvikle noe som kan løse problemet. Det kan være starten på et produkt, eller det kan være starten på en prosess. Men veldig mange begynner da med hvordan, ikke sant? Hvordan kan vi finne en løsning? Hvordan kan vi hjelpe kunden eller hvem nå enn det er til å løse problemet? Og her er det veldig mange ideer som kan kastes inn. Her kan det være liksom kunstnerisk nivå på høyt, eller kunstnere på høyt nivå. Ikke sant? Du kan ha de villeste ideer, du kan jobbe mye, frem til du eventuelt da begynner å se noen konturer av hvordan du kan hjelpe kunden. Og så kommer vi på å konkretisere, og her skal man jobbe med selve produktet. Og produktet kan jo også, selvfølgelig, eller prosessen bør ikke være ferdig i det hele tatt, men man kan kanskje ha en minimum levedyktig produkt, som det heter, eller MVP, ikke sant, Olle? Et minimum. Mm. Og så kan man ta utgangspunkt i om den er konkret nok i forhold til det behovet som man skal løse. Og man må også kunne si noe om hvilke fordel dette produktet eller prosessen har i forhold til at det er verdt å benytte seg av. Og så er det til å teste. Og det å få testet ut med en testgruppe om det faktisk er et produkt eller en prosess, eller altså at ideen faktisk har en verdi, og at noen er villig til å betale for den, det er selvfølgelig også veldig viktig. Så her har vi de fem stegene, og man kan selvfølgelig gå fram og tilbake på disse stegene, kan hoppe over et steg, men det kan være greit å, hva skal jeg si, syreteste ideen din gjennom disse stegene. Vi skal gå nå gjennom stegene litt mer dypere, og vi har også en konkret idé som vi skal følge. Ok, tilbake til definere. Her er det jo da å få ned den konkrete ideen som vi må undersøke nærmere. Og vi tar jo da selvfølgelig, som det står her, utgangspunkt i en målgruppe som har et problem eller et behov som vi tenker at vi kan hjelpe med. Eller selvfølgelig en mulighet, produkt eller tjeneste. Vi har et eksempel som både Olle og jeg har snakket litt om, og som vi faktisk tenker er en liten sånn utfordring. Det gjelder jo ikke alle, men det gjelder faktisk, får vi se, det gjelder ganske mange. Og vi har definert det sånn at det er mange som synes det å vaske vinduer er vanskelig og krevende. Og for mange så vil det være litt farlig, da må man henge ut av vinduet, eller man klatrer på stiger, vi vet det er litt ulykker, og så er det... Det er jo veldig kjedelig, sant? Det er å vaske vinduer. Selvfølgelig, noen synes at dette er gøy, men de fleste synes jo det å vaske vinduer faktisk er ganske kjedelig. Mm. Så da har man jo en hypotese, ikke sant, Olle, om at du har jo høydeskrekk. Ja, jamen. jo, nei, altså absolutt høydeskrekk. Og så er vel jeg ganske sånn midt på tremenneske, tror jeg, som de fleste andre, så synes ikke jeg at det å vaske vinduene er det jeg vil gjøre på en lørdag for middag. Så vi har egentlig tatt i utgangspunktet i et relativt bredt problem her. Det er viktig her at når man er i defineringsfasen, at her prøver vi å se på problemer, altså pains for folk. Det her vil vi prøve å løse. Så her går vi egentlig ganske bredt ut, og vi tenker da at vaske vinduer, det er ikke noe folk synes er gøy. Det kan gjøres bedre enn det som finnes på markedet i dag. Og når man er i en sånn defineringsfase, så er det viktig å tenke ganske bredt. Og så som Kristin sier, då, her er et problem som skal løses, i stedet for å finne en løsning til problem akkurat nå. Da. Og når man ser på problematikk og sånt, og impact, altså løsning på det, så kan man se det på to
perspektiver eller måter egentligen. Och antingen så prövar du att tackla ett väldigt brett problem här som vi ser på nu. Och då är det väldigt viktigt att om du har ett stort problem då, så kan det vara gott nog att bara lösa en liten bit av det stora problemet. För att det ska ha en stor impact och det ska finnas ett marked för det här då. Visst, istället för att tackla ett väldigt smalt problem som få människor har eller få ett litet marknad, så är det viktigt att du löser hela problemet. Men så kan du alltid tänka att visst, det här är ett på något sätt globalt problem, stort problem, så håller det med att du löser en liten bit av det för att det ska vara nog marknad för dig. Men i definieringsfasen, tänk problemställning och tänk gärna brett. Och en målgrupp. Så. Målgrupp är självklart. Ja, så har man då en hypotes som man önskar faktiskt att undersöka. Och det har nog man liksom är idén liv laga. Ska du bruka tid, energi och kapital på att gå vidare. Så denna fasen här är ju självklart väldigt viktig och så jag tänker den är säkert väldigt morsom och ja och intressant. Här måste man liksom verkligen liksom the proof of the pudding är det ett problem, ikke sant? Så har man tänkt så som vi då att detta med vindusvask. Så kan vi ju ha många olika metoder, ikke sant? Och så här är ju självklart frågsmål. Vad är det största problemet med att vaska vindur med för exempel stora flater, ikke sant? Vi vet ju att det är en del bygg idag som blir byggd med massa vindusflater. Och är det sån och så varför är detta ett problem med att vaska vindur? Och det att vara öppen, inte komma med någon lösning eller konklusion, bara liksom vara i det där undersökelsesmodum. För med en gång du börjar presentera en lösning så skjuter du ned eller du closer lite. Så att du måste vara öppen, nyfiken. Alltså spör folk, det kan vara typ på gatan, vart folk kom där ut av get out of the building som de säger, sant? Kom där ut och check. Och du kan ju självklart ta spörundersökelser, det är ju massor som finns i förhåll till det. Du kan ha en Facebookgrupp, men självklart du måste ju också undersöka vad som finns idag, sant? För det finns en del ting idag som det kan vara du kan få någon att vaska vinduerna för dig. Det är en del verktyg som finns, men kanske inte de är bra nog, sant? Kanske det är öppet för att man kan finna något ända bättre lösningar som verkligen löser problemet, sant? Så ja. Ja, det är alltid plats för improvements där, höll jag på att säga, innovationer och sånt. Men jag tror att alltså, akkurat den här delen med att undersöka på mot din problemställning och din teori här är nog vi ser att folk slurver ganska mycket med. Och det känner jag gott, det har jag gjort själv. När du har en väldigt god idé eller en bra lösning på ett problem då, så är det egentligen akkurat i den här fasen som du finner ut om det här är något som har blivit lagt förr eller om det här faktiskt börjar att bli lite livlaga. Så man slurver lite här, man formar det här lite efter sin egna mening istället för att snacka med marknaden. Och det tar lite emot och gör lite ont visst man går ut och på något sätt har förberett sig och så är det ingen som liker idén din. Och vi har ett väldigt gott exempel där faktiskt. Vår kollega Mats, han hade ett möte med en kunde, ett äktepar, en fredag eftermiddag faktiskt. De önsket egentligen bara en lejegaranti av Mats på ett lokale på torget här i Oslo där de bodde. Där de önsket öppna ett café. De hade gjort alla möjliga förberedelser. De hade gått baristakurs, de hade lagt meny, de hade sett på interiör och exteriör. De hade sparat pengar i 4 år, de hade uppemot 1 miljon i egen kapital och var ju då beredd på att putta allt det här på den lokalen och starta ett café då. Mats syntes att det här hörtes väldigt spännande ut, men han märkte att de hade inte undersökt akkurat det här. De hade inte sett på kundegruppen helt, de hade inte sett på lokalet om det var något intresse för ett café där. De hade egentligen bara funnit den här lokalen på Finn och slängt sig på. Boka möte med Mats med en gång. Mats sa nog i den här duren att det ska självklart få en lejegaranti av mig, men det ska få den på måndag. Visst det går ut på lördag och ställer er utanför lokalet och spör lite.
om vad folk önskade ha där. Och han var väldigt nöjd med att de inte skulle spöra om de önskade ett café där. Utan de skulle spöra alla som gick förbi där. Så för att checka hur många som går förbi där på en lördag. Men de skulle spöra vad de önskade sig i den här tomma lokalen. Alltså ett öppet spörsmål. De ringde in till Mats på mandagen och tacket väldigt. För det var inte en eneste människa som ville ha ett café där. De ville ha allt annat men inte ett café. Så där sparte vi dem för ett ganska dyrt äventyr då. Men det ligger nog i akkurat det där va. Att det är väldigt lätt att tänka att jag menar, alla vill ju ha ett café. Alla dricker ju kaffe. Och därför är det otroligt viktigt i den här undersökningsfasen. Det är klart det gjorde lite ont för dig, men du vill hellre finna ut av det än när du har tagit en garanti och faktiskt brukt alla de uppsparade medlen på ett lokale hvor ingen önskar ett café. Det är riktigt, Ole, så att insikt och fakta är väl det som är viktigt akkurat i denna fasen här. Okay. Så finner du ut att jo, det är ett problem och här är det möjligheter att kunna utveckla vidare. Så att med bakgrund i det du då har funnit i förhåll till den undersökelsesfasen, så går du vidare, ikke sant? Och då kommer väldigt mycket eller ofta spørsmålet, hvordan kan vi hjälpa kunden att få vasket vinduene? Hvordan kan vi reducera den emotionella belastningen där och skulle grua sig att vaske vinduer eller att man har höjdskräck. Så det där att kunna sätta sig in i, ikke sant, i den typ av problemställning eller frågeställning är viktig och vi har bland annat en modell eller en metode som heter Crazy Eight som är för så vidt en brainstorming eller en kreativ process hvor du i løpet av 8 minutter så kommer med 8 løsningsforslag, sånn at du liksom bare tømmer hodet, at det kan være en, å nei, det kan være robot som klatrer ut og oppover veggene, og vasker vinduet, det kan, altså, her er det åpent for alt, ikke sant? Mm. Og det er jo også en sånn viktig del av dette, at du må være åpen og ikke være forutbestemt i forhold til hva du skal utvikle. Du kan ha en viss idé, men allikevel vær åpen, for da får du inn masse idéer, også fra deg selv. Ja, Crazy 8 er faktisk et av de verktøyene jeg bruker mest, ikke bare med kunder eller når jeg sitter med andre selskaper, men også når jeg har idéer. Og det går jo litt på at du har jo første fasen her, du har definert en problemstilling, du har gått ut og undersøkt, ok, stemmer det jeg tenker med markedet her? Og sen skal man da veldig fritt tenke på en løsning på det her. Som vi sa, for liksom för att hålla sig till den här modellen så ska du inte ha bestämt dig för en lösning på det här problemet för du kommer till utvecklingsfasen. Och vi ser ju att väldigt många är lite stack med en lösning som de aldrig fanns på i definitionsfasen. Och det blir som regel lite galt. Crazy 8 är en fantastiskt verktyg då. Där man gärna inviterar någon vänner eller någon man har mött i undersökelsesfasen som tänker lite annorlunda än dig. Och så går det ju då ut på att du på 8 minuter ska skriva på 8 post-it-lappar, 8 olika lösningar. Och det blir som ett litet stresstest. Man har begränsat med tid och det gör på en måte att du tvingar dig själv och hodet ditt och hur du tänker. Lite som utanför boxen då. Absolut. Och du kan ju då ta disse post-it-lapparna. Jajamän. Putta in i en sån typ av väldigt enkel modell. Mm. Och det är ju lite som jag var inne på i definitionsfasen, det här med impact. Visst du löser ett stort problem så håller det med att du löser en liten del av det stora problemet. Och när du placerar ut alla de här post-it-lapparna, då, minst 8 stycken, då, men gärna 16 eller uppover, så kan du då sätta dem på, okej, okay, är det en stor värde och vinst på det här? Och är det enkelt att genomföra? Det är ju på en måte drömmen, visst du kan sätta en post-it-lapp uppe till höjre där. För då är det enkelt att genomföra och det är stor impact och stor värde och vinst. Så här får du enkelt filtrerat ut alla de lösningarna på den här problemställningen. Och det är ju såklart lättare då, eller man vill ju gå för de som är öppet till höjre. Det är ingen som vill göra något som är vanskligt att genomföra till en liten värde. Nej, det är inte viktigt. Ja, och så kommer vi då till konkret. Yes, så nu har vi egentligen varit igenom, alltså vi har definierat en problemställning och det är problemet vi ska vara glada i här. Vi har undersökt med marknaden om
om de är eniga om det här. Och vi har begynt att utveckla en lösning. Men fram till nu egentligen kun på papper egentligen. En idé. Så nu gäller det att konkretisera den här idén. Den man väljer att gå vidare för. Och det man önskar att man gör då är egentligen att på en måte filtrera det här ned till något som är enkelt att förstå. Något som är enkelt att förmedla till samarbetspartnere, till markrätt. Så en sån typisk elevator pitch då är ju en till två sättningar. Och det här är en ganska standard då, men det är sån, vi hjälper målgruppen med att nå sina behov genom att tillby den här produkten och tjänsten som bidrar till disse fördelarna för kunden då. Så i vårt case då, borde det dreja sig om Windows-vasking, och här har vi egentligen tagit utgång på det markeret hvor vi ser att det har varit mest innovation på det här, alltså typ robotstövsuger, robotgräsklipper. Här tänker vi då att det bör finnas en robot Windows-visker då. Så för oss så ville det blivit nog i den här duren att vi hjälper villa ägare med att nå sina behov för Windows-vasking genom att tillby en robot Windows-vasker som bidrar till renare vinduer och mindre arbete. Så det ville på en måte vart elevator pitchen för akkurat det här caset då. Det är det. Och så ska vi få testet detta ut. Jajamän. Och visst man har många idéer som jag har och som många av våra kunder har, så blir man väldigt flink till att gå igenom alla dessa faser och komma snabbt ut till att testa. Hvis man snur lite på ordningen här så blir det ju det vi kallar för lean startup, utan då går du ut och då är du expert på att bygga en chatprototyp eller en MVP, minimal viable product, och så går du ut och testar. Och det går ifrån idé till och gör det vi kallar för en MVP. Och en MVP är ju då minimal viable product. Och det vill då betyda att hvis jag har kommit upp med idén en bil, så vill det vara 4 hjul och en motor. Det minsta möjliga, nedskalerat det man kan ha på den produkten eller tjänsten. Så en bil men icke någon air condition, icke någon CD-spiller. Kun så att jag kan visa fram det och testa det på marknaden. Och när man har allt det här, då är det egentligen bara ut och syre och testa. Och det är som regel här man finner de flesta failerna. Det kan gott hända att du har utvecklat en produkt som är för villaägare i vårt case. Men det ändrar upp med att sälja mest till folk som bor i lejlighet. För det höjer upp ett eller annat, men det är här man finner det. Och i någon tillfälle så är det väldigt stor forskel på den du har tänkt dig som är kunden. Alltså den som köper produktet av dig och den som faktiskt brukar den. Så där kan man också göra någon väldigt spännande fynd. Men det är akkurat i den här fasen hvor man testar ut idén och så man finner ut av om ens teorier faktiskt stämmer överens med marknaden. Men här är bara att komma ut. Nej, det är riktigt. Och så är det ju sån då. Att det finns faktiskt någon typer robotstövsugare, nej inte stövsugare, vindusvaskare idag. Men det vi vet är att de har fått tillbakemelding via tester på att de levererar väl inte optimalt. Det blir striper, de är inte goda nog till att ta kanter, men de jobbar ju med denna lösningen, så att de har ju funnit produkten, så nu är det bara att få det ända bättre. Och jag måste säga att detta är något jag är väldigt nyfiken på, så och jag tror nog att hvis de får det eller produkten så att det blir väldigt bra, så är nog detta något som vill bli sån som robotstövsugare, hvor det är väldigt många som köper. Men okay. Och det där är ju lite typiskt då egentligen, för att alltså jag husker när det bara var någon få i gata som hade robotgräsklipper. Det var en tidlig modell, den fastnet i häcken, den stoppet när hunden kom och bjeffade. Men så är det utveckling då. Och nu har ju nästan varenda en robotgräsklipper. Samma med i vart fall de stövsugna som inomhus. De var helt värdelösa i starten och nu funkar det faktiskt. Absolut, och väldigt många har det, ja. Ni rydde mer än mig i vart fall, håller jag på att säga. Så det är lite samma sak med dessa Windows-vaskarna. Alltså, du finner ut av att det är ett problem här. Testa den ut. Det är helt optimalt, men du är på marknaden och du ser att folk önskar att köpa det. Ja, detta var ju bara ett exempel. Men Olle, vi har ju också en annan modell som vi anbefaler.
Såklart. Och vi har flera modeller som vi anbefaller. Men vi önskar ju då att komma in så tidigt, i så tidig fas som möjligt då, när vi pratar med folk. Och vi tar det som regel igenom den här modellen vi har varit igenom. När man har gjort det och finner ut att här är livlaga, vi har testat ut lite, då kan man ta det in i en så kallad business model canvas. Och det här är mer eller mindre en standardmodell. Som vi brukar idag. Det är en enklare måte än en förrättningsplan. Den är väldigt konkret. Hvor man liksom då listar upp parterna, vad vi ska lösa, våra key activities, value proposition. Ett otroligt kraftfullt verktyg då, som är väldigt bra att ha när du ska ut och snacka med oss i banken för exempel, eller investorer eller partners, så är det den här du visar fram, så kan vi på väldigt få minuter laga ett bild av vad det är du prövar att laga och vad som ska till för att du ska få det här till. Så genom den modellen vi har varit nå och så vidare ut i business model canvasen, och där finns det väldigt bra webbinarier på och sen man fyller ut den och gör den så effektfull som möjligt då. Men vi tar självklart också gärna en prat samman med er om det här. Ja, det gör vi. Och för icke att glömma. Alltid, yes. Ja. Så jag och Kristin, vi hjälper ju med det egentligen helt ifrån idé ut till bedrift. Och det blir en hel del kreativ tänking. Vi tar igenom sådana här processer som vi har varit igenom nu. Men det är en annan sida av det att starta och driva bedrift. Och det blir väldigt mycket administrativt arbete, regnskap och skatt och moms och sånt. Och där anbefaller vi i det högsta Altins start och driva bedriftssida. Det har rätt och slett tagit det som många syns är det tråkigaste med att driva bedrift och gjort det väldigt översiktligt och enkelt att förhålla sig till. Det är riktigt. Ja, då var vi färdiga och det är bara att ta kontakt med oss i DNB Oppstartslos. Nå var dette bildet uten Olle, var litt han var ikke med den dagen. Ja, men nå ser vi hvordan Olle ser ut da. Men det bare å ta kontakt hvis dere ønsker en prat, eller at vi skal hjelpe dere med eventuelt fra idé til bedrift. Yes. Så bra. Tusen hjertelig takk for bra gjennomgang fra idé til bedrift. Og så er det jo ingen som har kommet med noen spørsmål. Er det noen som har lyst til å stille noen spørsmål nå i etterkant? Her er det en som sier tusen takk for opplysende møte. Det er jo bra. Og det vil jeg også si at det er veldig sånn klart og tydelig det dere kommer med. Men jeg sitter jo med et lite sånn spørsmål, fordi Olle, du hadde jo et eksempel hvor det var noen som skulle starte kafé. Kan det være sånn noen ganger at kunden faktisk ikke vet at man har et behov? At hvis det for eksempel hadde åpnet en kafé der da, så hadde kanskje folk gått på kafé. Eller annet da, det kan jo være butikk eller tjeneste eller hva nå det skulle være da. Absolut. Och det ser vi ju hela tiden att det kommer nya trender eller att man inte har något behov och då får man ju skaffa sig på det då. Men det är nog vi anbefaller egentligen att starta något som marknaden faktiskt inte önskar, men det sker faktiskt hela tiden, det gör det. Men det är nog vi anbefaller utifrån den här modellen. Nej då, och det gör inte vi heller också, så det, men jag var bara en tanke som slog mig att det hände ju att plötsligt oj, det har jag tänkt på att jag kanske faktiskt hade ett behov för. Men så syns jag det är väldigt hyggligt när det först dyker upp då, eller att jag ser att jag har ett behov när det är där. Så det går lite på det också. Då såg jag det kom ett spörsmål där från Pernille. Yes. Vad tänker dere om att ta utgångspunkter i varför jag vill det jag vill med mitt why? Det är väl en viktig drivkraft, kanske särskilt när du butter lite emot. Absolut. Det där är ju något vi pratar väldigt mycket om och vi var ju lite in på det när det drejs om personerna bak sällskapet. När det är tidig fas och man inte har ett produkt eller tjänste och på något sätt lena sig mot. Man kan inte visa fram till det vi kallar traction då, att marknaden har börjat att köpa produktet ditt eller det går lite tungt. Då ser man på personerna bak sällskapet. Det så kallade founder market fit, founder product fit, om det makes sense att den här personen ska starta med det här. Och
det är akkurat den drivkraften som Pernille snackar om här nu, som jag vill se hvis jag är en investor. Okay? Är det här något Pernille har drivit med för? Är det lidelskap här? Har hon passion för problemlösningen? Har hon passion för produktet? Det är en sån ting som gör att Pernille kan jobba 14 timmar på ett dygn, för hon har sån drivkraft innanför det här, så att det följs nästan inte ut som ett jobb för henne utan mer som ett mission. Och det är det du vill se i en grinder, självklart. Med det sagt så ser vi att folk får det till med att driva med ting som de inte har passion för också. Men det är en väldigt trygghet för exempel en investor att Pernille har en extrem lidelskap för det här. Så det med why och varför man gör det är väldigt viktigt. Och jag tror att jag personligt tror att man bör ha en form för lidelskap eller passion för det man ska starta upp med, för annars blir det väldigt, väldigt tungt. Ja, jag ser i alla fall när vi har hållit introkurs då, i startregi, så ser vi att 20% är idén och 80% är person då, i förhåll till genomföringsevne. Och det ser vi är liksom genomgående på de också som kommer till oss, att det är inte alltid det är den idén som är så otroligt unik, men det är rätt och slett genomföringsevnen till den person som ska starta upp då. Och det där kommer lite drivkraften in i bilden då, tror jag. Och så är det, jag tror att man har fel inställning då, hvis man tänker att det är en quick fix att starta för sig själv. Det är mycket hard jobbing. Det är och det måste man vara villig till då. Sätta sig någon liksom, vi har också någon sån frågor. Hvis du kan liksom svara ja på disse, så är det grejt att kunna fortsätta vidare på introkurset, för där är du i alla fall lite klar. Så jag tror att man måste tänka sig gott om, för det är ju liksom både sån ekonomisk sett och också tid, har man verkligen kapacitet till att starta upp. Och hvis man har möjlighet att kanske kan göra ett startup lite i starten i förhåll till att man har en jobb i tillägg, så att man inte står helt på backe. Vi är väldigt upptatt av att folk har ekonomi medan de startar upp. Och det vet jag ju att det är inte bara att komma till DNB och spöra om att få pengar. Verkligen. Och det där är lite som vi var inne på också, det här med romantisering av grunderskap och entreprenörskap är ju nog vi märker väldigt i sån tidig fasen när vi snackar med folk, och det är väldigt många som de önskar att starta sällskap för att få mer tid till familjen och mer kontroll, mer kontroll över sin egen tid, och det blir lite sån det blir väldigt sällan sån då. Det blir väldigt sällan sånt. Jag kan prata av erfaring, inte att jag är grunder själv, men jag är gift med grunder. Och det är särskilt i starten så var det mycket tid på kontoret, inte så mycket tid med hemma med småbarn. Så det här är lurt att tänka sig om. Men då ser jag Anita säger här, tack för fin möte. Det med uppstartsfasen var viktigt för mig att snacka med NAV-konsulenter. Och någon av den gruppen jag önskar att inkludera i projektet. Alla var positiva och därför är jag också positiv att fortsätta. Men det ekonomiska är det vanskligaste delen. Och det är ett bra tips som Anita kommer med där. Alltså, att det är inte alltid... Det är liksom forskjell att få den lönningsposen varje månad kontra det och plötsligt ska skapa din egen lön. Och det är liksom, ja, du kan gå till du bränner för idén. Men så är det inte så lätt att sälja, för att du plötsligt ska sälja, kanske du ska sälja en tjänste som du själv ska utföra, eller är ett produkt, och då blir det plötsligt mycket vanskligare än att för exempel ha jobbat för någon och skulle sålt ett produkt, för då är det liksom inte så personligt. Ja. Så det också är kan vara lite tufft, och det ting tar tid. Absolut. Ja. För jag ser, jag hade en grunder som kom, nu har jag jobbat i start i snart 5 år, men så det här är 4,5 år sedan då. Hon kom till mig med en jättegod idé, ett produkt. Jag var lite sån, ja, tänkte det är lång väg att detta ska bli en succé. Och det är faktiskt lång väg till att det är i mål, och det är fortsatt inte i mål. Och den person har jobbat med detta produktet och i 4,5 år.
Så det er noe med at man må, i forhold til produktutvikling, design, det har vært testet ut, det er lavt prototype, og, det, og når man da ikke liksom har en pengesekken full, så, så tar ting tid. Og det, men det er klart at for dere som kanskje da skal starte opp og skal selge en tjeneste, så er det noe enklere. Men akkurat det å skal liksom selge, utvikle et produkt, da, så tar det ofte lang tid, sånn at man er klar over det, og at man liksom har økonomisk ryggrad da, til å stå i det. Det og det er, som Anita sier, den vanskeligste delen er økonomibiten, for det er også vanskelig å selge seg selv. Da. Virkelig. Yes. Ja, da ser det ut som det er noen flere som har noen spørsmål, så da vil jeg bare si tusen takk til dere. Og så vil jeg, dere som har vært med, ta og følg med på Start sine sider. Dere får også nyhetsbrev med nye kurs. DNB skal også ha flere webinarer for oss fremover. Vi har også fysiske kurs, både innen nå 10. mars så blir det satt opp et salgskurs. Det blir satt opp et kurs innen pitching, det er fysiske kurs. Og så i tillegg til det så starter vi opp et grunnleggende introkurs for gründere med minoritetsbakgrunn som starter opp nå neste uke, som er digitalt. Det vil jeg også anbefale hvis det er noen som liksom, kunne tenke seg å gå et sånt kurs over 10 uker, så ta og meld dere på det. Det ligger på Start sine sider, og det er, alt er selvfølgelig kostnadsfritt. Så da vil jeg bare ønske dere alle sammen en god dag videre. Og så ja. Tusen takk igjen til dere og for at dere bidrar. Takk selv. Takk selv, ja. Takk. Ha det bra. Ha det fint alle sammen. Ha det.